Efter träningen vill jag alltid sätta mig i ett stort, ångigt, varmt rum. Och därmed basta. Det var snygg. Mycket kan man säga när det gäller sexköpare, men de tar i alla fall seden dit de kommer. Ja, oh, det är roligt ändå. Där borta kommer en specialpolis. Se på fasen. Mm, det var roligt. Varför är det så tryggt att vandra i svenska skogar? Om man blir hungrig finns alltid allemansrätten. Oh. Sprit i kaffet. Är du helt avväck eller? Inte riktigt där. Hörru, varför flyger Kenneth så mycket nu för tiden? Jo, hans fru sa att du fick vara nog med hans planlösa supande. Det är så kast. Viktig poäng. Planlösa supande. Oh. Vet du vad anställda på Migrationsverket har på sina pannkakor? Ingen aning. Asylt. Vad dåligt. Asylt. Det är ju inte ens kul. Nej. Vad är indiska barns favoritlek? Kurragömma. Det var också bra. Tack för en god match. Samma. Ja.